or her, or anybody. Cowards do that, and that ain't you. You're better than that. Hej och välkommen tillbaka till Gold Rush The Game, tredje avsnittet på våran säsong 2. I förra avsnittet så sa jag att jag skulle grinda ihop lite mer guld, det har jag gjort. Vi har 47 os. Det går så sjukt mycket snabbare nu än vad det gjort förut. En sak jag märkte att man ska passa sig för, det är att stänga av motorn på bilen, pumpar, generatorer, allting innan man går och lägger sig. Annars försvinner väldigt mycket bensin. Så jag har varit och tankat lite nu. Jag har ju bara en pump än så länge, men det typ tog slut med bensin i den nu sista natten jag sov. Men idag gäller det. Eller smäller det. Kan vi välja själva. Nu ska vi åka och sälja allt vårt guld hos blacksmithen. Sen ska vi köpa en grävmaskin. Vi ska köpa all T2-utrustning. Och med 47 os ska det inte vara ett problem. Det kan ju guldet vara jättelågt också. Men jag vill ha råd med T2-utrustningen plus en kärra. För jag hatar att lasta flaket på bilen hela tiden. Jag vill hellre kunna ta med mig en kärra. Och den kostar bara, lilla kärran kostar bara 1000. Vi får se hur mycket pengar vi får över. Jag hade velat haft... den kommer jag aldrig ihåg vad den heter. Waving table tror jag den heter. Som man slipper vaska. Men vi får se vad vi har råd med. Hur som. Och som jag sa i förra, eller om det var förra avsnittet. Sälj inte åren som den är. Som ni ser här, den kommer ge oss 46 700. Craftar vi den. Det har vi inte råd med. Såklart. Vi säljer en liten mängd. Bara så vi får råd med pengarna vi behöver. Så, nu har vi råd att crafta. Så då gör vi en ny koll. 45 och 8. Melt gold. Tycker så coolt att det står på hur många os den här faktiskt är. Och var inte rädda för att tappa den, för man har dem alltid ändå. Det spelar ingen roll. Vad sa jag nu då? Sa jag 45-8 eller 46-8? Ja, senil. Hur som helst, ni såg det nyss. Mitt minne är inte så långt, så... vi får helt enkelt se. Jag vill vara gamla vanliga handbromsvändningar. Oh shit. Vi låtsas som att det var där vi skulle parkera. Sen springer vi till vår lilla bank här. Alltså de här trottoarkanterna. Alltså vad är problemet? Det är inte som att de är skithöga precis. Sell gold bars. Precis. 52 000. Det där kan till och med jag se att vi tjänade... med köp och allt sånt där. Eller smältningsavgiften och det. Så att vi tjänade i alla fall en 5000 extra på att göra det till en bar. Snabba pengar, ja, sälj åren om ni inte vill betala för eller har råd. Eller sälj en liten del bara. Det avgör ni själva, men det är dumt. Men måste man så måste man. Man kan ju även gå och åka till banken och ta 1000 spänn lån också. Det är inget annat än fel med det. Men nu, fast vi skulle behövt köpt grävmaskinen först faktiskt. Jag vill ha lite mer koll på hur mycket pengar vi har att spendera. För den är viktig. Och lilla vaskverket är viktigt. För att den ska kunna komma igång liksom. Här, hoppas ingen kamera vill köra här. Det skulle vara tufft om det fanns lite rörande trafik i det här spelet faktiskt. Vi vill ha en eskavator
liten. Och vi vill betala den. Och vi vill skicka den till vår mine. Den ska till Old Arnold 1500. Då har vi alltså 23 000 kvar att leka med. Det är faktiskt ganska mycket kvar att leka med. Alltså åker man och säljer gulden direkt när man har fått den här 39 osen. 40 med den man har plockat på själv. Så tror jag att man får någonting på 30 000 eller något sånt där. Så man har knappt råd att leka om man säger så. Men det har vi nu. Vi börjar med att ta någon sak när vi faktiskt måste ha. Nej, jävligt dyr. Men vi måste ha den. Men om vi tar upp vår lilla journal. Kommer jag inte ihåg vilken knapp det är. Backpack. Nej. Tab. Där. Så går vi in på T2. Mobile wash plant. Det är den vi har tagit. En vattenpump har vi. En generator behöver vi. Kablar och slangar. 3 hinkar. Och en magnetseparerare. Det är ju då den här. Den är faktiskt jäkligt billig. Konstigt nog. Så då ska vi se här. Ett måste. Ett måste. Ett till måste. Och den där behöver inga mattor. Behöver vi någon mer sån här slang? Det är väl liten slang till den här, va? Tror den kopplas på här någonstans. Jo, men det är liten slang till den. Men vi tar i alla fall en extra liten slang. Sen kommer vi att behöva elförlängningssladdar. Nej. Såna där kommer vi att behöva. Garanterat 2 såna typ. Kan ha helt fel där. Skitsamma. Är de här dyra? Nej. What? De kostar lika mycket som de här bara. Ja just det, den här delar ju. Jag anser att jag hellre har pumpen nära mig. Då blir det där fel. Vi vill förlänga sugslangen. Det vill vi. Men då måste vi ha en till sugslang. Så. Var det någonting mer som var ett måste? Kablar och slangar. 3 hinkar. Vi har 2 hinkar. Det behöver en till. Vi hugger 2 till då. Bara för att ha en extra. Sen betalar vi det. Åh fy 17. 15. Det är bara 8 och 2 kvar. Alltså i teorin. Så kan vi köpa den här. Vi funderar på det medan vi lastar vår lilla bil här. För jag vill ju som sagt ha en kärra. Eller så kör vi en kärra nu. Fast fasen. Vi kan ju inte få med oss 2 kärror på en gång. Vi spar ihop pengar tills vi har råd med båda. Det är ju inte mycket arbete i alla fall. För det saknas bara någon tusing. Och det är liksom bara någon os. Så att inget att hänga läpp för liksom. Så förväntningarna idag är alltså att vi ska ta våra första grävskopetag med grävmaskinen.
jag gör så att jag packar det här, så ses vi borta på vår mine istället. Så att vi inte ödslar massa tid. Är vi hemma igen? Det här tror inte jag kommer funka, oavsett hur mycket jag vill att det ska stå här. Så vi får flytta på den. Det är faktiskt planmark precis där nere. Men frågan är ju... hur vi ska få bort bilen härifrån sen. Så vill jag ha den, helt klart. Och den står kvar. Jag kommer göra ett test någon dag. Jag undrar verkligen hur det här funkar med att punka på bilen. Jag vet att man kan få både punka på kärran och på bilen. För det finns däck till både bil och kärra. Det hade varit jäkligt intressant att veta. Faktiskt. Men. Här rasar ut grejer. Det är väl egentligen bara att börja slita ut allting. Så vi ser vart vi har allting när vi börjar sätta ihop grejerna. Så egentligen, idag kommer det inte bli jättemycket gräva. Vi kommer såklart dra igång allting och testa. Men i avsnittet efter det så kommer jag ha grindat lite mer. Så vi har mer pengar, köpa lite roliga grejer. Men huvudsakligen så kommer vi att mina med maskinen nästa avsnitt. Den vill inte ligga där jag lägger den. Då får den strunta i det. Och den här vill vi ha en bit ifrån. Här typ ish. Oj. Jag vill slänga iväg den. Vi har så och så. Men vi ska. Ha. Vi fick bensin i den jäkeln. Hur schysst var inte det? Men vi tankar på lite extra. Så att vi har den full. Men vi ska börja med att flytta på pumpen. Och då behöver vi ha med oss den här. Så vi hade kunnat ta bilen. Men det är inte långt att springa. Jag har alltid funderat vilken väg som är bäst att ta. När man alltså flyttar på pumpen. Som ni ser, den här jäkeln är på 32% liksom. Men här har vi då den här slangen. Den kan vi dra ihop och lägga på sidan om. Vi gör detsamma med den här. Den kommer vi också att använda snart. Ja, det där var dumt. Men vi har extension på dubbla såna där kablar. Slangar. Kanske ska se hur långt en räcker. Om vi drar upp grejerna där bakom huset. Det kan man inte. Åh. Men kom igen. Så gör vi. Hugger löst den där. Bugg. Så där springer vi med den, ser hur långt den räcker. Kanske skulle behövt en till sån där jävla förlängare. Egentligen. Vad lång den här går att göra. Alltså ända dit. Det innebär. Vi vill inte spänna det för hårt. Men.
För är det riktigt spänd om man kör på den så går den bara av. Ta 2 sekunder så går den av. När vi ändå ska ut och springa så tar vi såklart med. Den hade gått att få mycket längre, ser man ju nu liksom. För den ligger väldigt korvig. Men vi tar med oss pumpefan och springer ner hit. För hur vi än gör nu så kommer ju faktiskt den att räcka ganska långt. In har vi där. Då ställer vi pumpas sådär. Alltså. Och vi tar förlängaren. Så skönt att de här förlängarna har kommit. Alltså förut kunde du dra slangarna precis hur långt du ville. Sen slutade de med det, men det fanns ingen möjlighet till att förlänga någonting. In. Så. Perfekt. Och vi ska ha en slang från den här lilla Nisse-Lasse till den här. Och jag tror att det är på den här sidan. Där har vi den. Strömming. Tar vi med den här. Gör den som inte är så spänd. Blev den typ ändå. Så. Den här vill ha en vanlig sladd. Jag tycker det här är lite dolt att det bara finns en. Men vi ska köpa den här extension så vi kan ha många fler. Så. Sen ställer vi dit. Den här jäkeln behöver 2 hinkar. Nu ser jag något jag inte gillar på en gång. Hatar när sladden hamnar på där. Att det ligger lite sladd här bakom, det gör inte så mycket. Det där duger. Den får el. Den får det den behöver. Den här är... Oj. Men din jäkla slang. Sladd. Den är överflödig. Den kommer vi inte behöva här nere. Då tar vi med den till vårt lilla lager. Oh shit. Nej. Däremot gillar jag inte att vi har en sån här förlängare. Visserligen är inte mitt på körfältet typ. Men nästan. Jag har blivit jättenojig för jag stänger av motorn vad jag än gör typ. Men alltså man vill ha lite ordning. För att det är så onödigt att hålla på att köpa massa slangar och sånt. Fast man inte behöver. Det är bättre att ha koll på dem borta i sitt lilla förråd om man säger så. Kom igen. Ja, skitsamma. Den ligger nog kvar. Starta bilen, tack. Så ska vi bara slänga in de här. Oj. Sen kan vi faktiskt parkera bilen här, men vi släcker den. Här kan vi ställa här på. Det är fint. Mycket fint. Slangar kan vi förvara här. En dunk brukar jag alltid ha med bilen. Tyvärr så brukar den ramla av och försvinna vid något tillfälle. Men jag tycker om att ha med mig en dunk. För jag har kört soppatorsk i bilen och det är inte kul. Men jag hatar när de ligger ner. Så, här har vi våran grävmaskin. Våran vackra, jäkligt, eller dyr är den i och för sig inte. Den är faktiskt lite så halvknepig att köra. Eller inte köra, men det är väldigt mycket kontroller. Alltså det är bara att titta på kontrollpanelen liksom. Det är 2,5 miljoner grejer för de olika funktionerna med skopa och allting. Så, ja, det som det är. Hur ser vi ut på dagen om vi säger så? Tänkte mest om vi ska invänta, pausa inspelningen och låta det bli kväll. Och så sova till gryningen så vi har en hel dag på oss. Eller vi kommer inte in och gräva så mycket i det avsnittet i och för sig.
Men jag tror att jag gör så ändå. Så, kom på att jag hade glömt en slang också. Till magnetgrejen. Så den var vi tvungna att hämta. Det här tycker jag är så fel. Varför ska den kopplas in i fram? Alltså den hamnar bara i vägen. Enligt mig då. Men nu fyllde inte vi den här. Den måste ha buggat. Hur som helst. Men vad händer om man lämnar kvar en dunk så där? Kommer den fyllas på hela tiden då? Eller vad händer? Men hur som helst. Nu är det inte alls dags att dra igång. Jo, vi kan göra så här. Och det här jag menar, slangen är helt jäkla i vägen. Men vi ska dra igång alltihopa nu. Okej, det har jag aldrig varit med om att den faktiskt ska fejla. Alltså att den här igång är ganska jävla onödigt. Tror dock inte att det spelar någon roll. Och vi ska dra igång vår lilla maskin. Då är det bara att dra igång. Ska vi se om jag kommer ihåg hur man opererar den här. Nu är det värsta att mikrofonen hamnar på fel sida om mig. Alltså den här, jag vet inte vad det heter, men den där själva luckan som är där som man även kan använda sig av. Den är ganska onödig. Den det här blir inte så bra. Den, alltså vad fasen. Den är typ överflödig för att man behöver inte använda den överhuvudtaget. Jag tror att vi ska flytta lite på oss faktiskt. Så vi kan sträcka ut bommen lite mer. Där kanske. Vi får se hur det blir. Och den här gången tänkte jag faktiskt försöka att man gräver från, alltså inifrån kanten och fortsätter utåt liksom. Det där var lite bättre. Så att man till slut kan köra ner i själva hålet typ. Jag vet faktiskt inte riktigt vad nästa mål är, men jag hade velat haft hjullastaren faktiskt. Så jag vet inte om jag ska sätta det som delmål kanske. Kommentera gärna i kommentarerna. Sen hade jag faktiskt tänkt börja med en ganska kul sak. Att i varje video, oavsett vad det är för sorts video, om det är Minecraft, Gold Rush, Islands, ja. Som sagt, vilken video som helst. Så har jag tänkt att börja shoutouta era kanaler. Alltså en ny kanal i varje avsnitt. Allt du behöver göra är att kommentera videon. Eller mina videosar överhuvudtaget. Kommenterar du många videosar så innebär det såklart att jag har större chans att välja ut dig. Men det betyder heller inte att du ska spamma mina videosar. Alltså samma video. Kommentera gärna alla videosar. Det gör ingenting. Men spamma inte samma video. För då kommer jag garanterat inte att välja just dig. Jag tror att det kan bli kul. Och det kanske gör att ni får någon subscriber. Jag vet inte. Beroende lite på vad ni har för material på era kanaler.
Men jag tror helt klart att det kan vara givande. För då tror jag att det kommer hamna i slutet av varje video. Lite oklart än, men jag tror att dels kommer det bli en länk i beskrivningen. Och även text tror jag någonstans. Jag tror att mikrofonen står jäkligt dumt. Det här måste fixas till nästa gång. Jag sitter som jag vet inte vad nu. Men vi gör så här. Vi gräver på, eller jag gräver på off-cam tills jag har fyllt första hinken. Så kör vi en maskning i det här avsnittet också, såklart. Nu är vi tillbaka. Och som ni ser här har faktiskt kört två stycken i den här. Alltså två hela reningar. Har vi stängt av grävmaskinen förresten? Yes. Som ni ser så ligger vi minus på pengarna. Jag var tvungen att gå och shoppa lite. Det här är egentligen bara trams. Men jag köpte mig en liten tankkärra. Jag hade inte råd att tanka den fullt. Så hade vi $77 kvar. Och så var det en ny morgon. Och så drog skulderna. Jag tror vi har skuld på typ... Vi hyr den här minen och såna grejer. Så ja. Nu måste vi samla lite pengar. Så det har blivit dags. Varför händer det inget? Fan vad de här maskinerna låter illa alltså. Dirt gold. Alltså det här... res det upp. Kan man faktiskt sälja... jag ska faktiskt prova en sak. Alltså jäklar vad det låter. Oh no. Hur mycket förlorade vi på det där då? Förmodligen ganska mycket. Alltså den här jäveln står ju åt fel håll. Men som sagt, den där kärran där uppe, den kostar liksom 6,8. Och vi tankade den för typ 1000. Ja, ni hör ju. Alltså det här är någonting man måste göra. Att man ska kunna lägga ihop de jäklarna. Men vi har i alla fall två stycken hinkar att gå igenom. Jag har ingen aning om hur långt det här avsnittet blir. Förmodligen garanterat över 20 minuter i alla fall. Men ni får gärna kommentera om ni tycker att det är okej att ett Gold Rush-avsnitt faktiskt är upp mot en halvtimme. Eller om ni tycker att det blir för långt. Så ska jag lyssna på er. Alltså det handlar bara om att klippa bort lite saker. Om det skulle vara så. Det här ser riktigt jävla dåligt ut. Det här ser sämre ut än våra nu ändå grejer. Okej då. Här är väl bra antar jag. Det här ser jäkligt bra. Och det är nästan... Det här är nog fasen bara nuggets. Och inga... Nej, där kom den sån där jävla... Pimpett skit. Men jäkla vilka stora. Oj oj oj. Redan upp i en halv os. Vad tror ni att vi hamnar på innan vi är klara? Skriv i kommentarerna. Just nu är det ganska en tillsugare tror jag. Ja. Just
Just nu är det ganska kritiskt. Vi måste få ihop lite guld så vi kan sälja innan nästa avsnitt. Eller till nästa avsnitt. Jag kommer nog som sagt återigen köra lite off-cam. Samla lite mer pengar bland annat. För grejen är att gör man inte det så kommer serien stå så jäkla stilla när pengarna är över, liksom slut. Och just nu har jag någon sjuk jävla frame drop. Jag skulle tro att datorn... Nej, den är inte varm i alla fall. Förmodligen har han börjat uppdatera någonting som vanligt. Tur att det bara är rensa guld vi gör då. Skitiga stenar här. Nej, men vi måste verkligen fixa den här wash table. Så vi slipper det här. Den kostar 6000. Ja visst, den är lite dyr, men alltså jag hade behövt få ihop ungefär 10000. Så vi kan köpa, alltså köpa lilla kärran känns så onödigt. Men vi får se vilken kärra vi tar. För jag vill verkligen ha en kärra. Så mycket lättare när man åker och shoppar. Men det kanske slutar med att vi köper 1000 kronors kärran, den lilla alltså. Till en början. Vi får helt enkelt se. Den här går inte att plocka igen tyvärr. Den ramlade ur flaskan. Men man har ändå fått pengarna för den. Men just nu är det jäkligt sjuk frame drop. Hade dock inte förvånat mig om det är hårddisken som börjar bli full heller. För jag har spelat in så sjukt mycket de senaste 3 dagarna och jag har inte rensat några gamla klipp. Så det kan mycket väl vara det också. Men nu gör vi pengar i alla fall. Och det är väl en tömning till efter det här. Nej, det kanske inte är. I den här hinken så har vi en hink med, vad var det, 33% där nere också. Men det är riktigt stora nuggets här i. Verkligen. Och fortsätter vi så här så har vi snart jullastaren. Egentligen vet jag inte varför jag vill ha jullastaren. Den här gången tänkte jag faktiskt hålla kvar vid den här lilla vaskverket ett par avsnitt. För den stora, alltså den är så... Alltså den laggar. Visserligen, vi kan samla ihop till den också och vi kommer att göra det, men jag tror inte vi kommer att göra det än. Men jag har liksom 13 fps just nu. Så, tom hink. Yes. Jag kan inte riktigt veta varför det laggar just nu. Men som ni ser, det är så viktigt att man sköljer ur riktigt ordentligt ända tills vattnet är helt rent. För det kan dyka upp klimpar ända fram tills det, ja, tills det är helt rent. Det här var inget bra bottenskrap. Undrar vad vi hamnar på efter lilla hinken sen. Men jag tror att vi kommer tillbaka en liten snabbis och säger hej då efter jag har plockat ur den sista hinken också. Så får vi se vad vi fick ihop totalt. Så, som ni ser, 10,2 os. Jag har aldrig fått så mycket guld, tror jag. Inte på 2 små vaskningar från det här lilla verket. Helt sjukt.
Men vi får se vad vi gör i nästa avsnitt. Jag tror att vi kommer gräva sjukt mycket mer. För att nu har jag fått guldfeber och jag vill bara ha mer och mer guld. Jag kommer att köra lite off-cam. För att samla ihop lite mer pengar så vi kan köpa kärran, lite sånt där. Och den där jäkla washing table så vi slipper stå och vaska det själva. Så, det var allt för idag. Puss och kram, subscriba, likea videon så ses vi i nästa.